Många utav er som är här idag som visar ett stöd för det belarusiska folket, Vitryssland som demokrati, och jag tror att det är viktigt att vi från Sverige, EU och alla andra visar vårt motstånd mot Alexander Lukasjenko och hans hejdukar i Vitryssland som står för denna diktatur. Och framförallt också visar vårt stöd gentemot alla de krafter i Vitryssland som arbetar för demokrati och frihet. Och jag tycker att det är viktigt att EU går från ord till handling. Man har sagt många bra saker, man har gjort klockrena statements. Men det är också viktigt att det inte bara blir tomma ord på ett papper, utan det sker saker i verkligheten. Det är dags att upphäva suspenderingarna av reseförbuden mot Lukasjenko och hans närmaste. Men också att överväga att utvidga dem till att omfatta rektorer som stänger av elever från universitet, domare som dömer på falska grunder, politiska grunder. Men det handlar inte bara om att strypa till kring regimen, utan det handlar om att öppna upp EU gentemot Vitryssland och Vitrysslands folk. Det handlar om att se till att i första hand erbjuda alla de studenter som riskerar att bli relegerade eller blir relegerade studieplatser i Sverige. Det handlar om att sänka kostnaden, eller egentligen helt avskaffa kostnaden för visum för det vitryska folket för att komma till EU. Det handlar om att minska byråkratin för att få visum. Och jag tycker också att vi bör överväga att införa ett omfattande studieutbytesprogram där man också kompletterar det här med stipendier, så att vitryska vanliga ungdomar som inte tillhör nomenklaturans barn kan komma till Sverige, EU och studera och knyta kontakter. Och jag tror att Polen har tagit steg och gått något före. Jag tror att Sverige i många lägen också skulle kunna ta steg före EU och visa vägen. Men sen självklart väldigt aktivt arbeta inom den europeiska unionen. Så jättekul att ni är här. Tack för att jag fick komma. Och jag hoppas att vi ses i kampen för ett fritt och demokratiskt Vitryssland framöver. Till alla oppositionella vitryssar, stå på er. Till alla svenskar, var med och jobba. Živje Belarus! Tack så jättemycket, Christian. Nu tar vi här Urban Ahlin från Socialdemokraterna, så det blir lite parti.